Vallexperten delar ut pris till Viktor Roslef, vars styrning Nasha, som tränas av Patricia van der Meer, plockar hem kvällens tredje race. Grattis! Tack så mycket! Var lätt, va? Ja, det känns som en plusvariant häst, så att ska vi skoja fram så. Och lunka på utan käk där framme. Ja, väldigt fin häst som verkligen har alla egenskaper, så att kommer få en väldigt bra framtid, känns det som. Hur var det där i starten att vända upp det med henne där utifrån? Ja, det var bara vända av oss och köra, så att det är inte ofta man kan göra sånt med unghästar, så att jag har bra gjort hästen. Sen hade du full koll? Ja, hon kändes bra och hon gick hela vägen till mål, så att jag är jättenöjd. Mm. Du är en av favoriterna på V64 ikväll också sen. Best of Jim, vad tror du om den? Bra häst som har gjort det bra på slutet och kändes som att hamnar vi rätt till så ska vi ses med bra segerchans. Grattis där, Viktor. Tack så mycket. Viktor Roslef, segerkusk. Patricia van der Meer, tränar vinnaren som heter Nasha. Och de har vunnit Pallexpertens lopp.